Yttrandet handlar om de fem presidenternas rapport som är en ambition hur man ska fullfölja den ekonomiska monetära unionen. Därför att städernas och regionernas framtid bygger på att vi har en stabil ekonomi i Europa, och det hänger väldigt mycket på eurons framtid. Vi ser också att det finns många skillnader i produktivitet mellan regioner och mellan länder som vi måste adressera. Det intressanta är ju att Sverige ska ju enligt fördraget gå med i euron, men har inte gjort så än. Och för oss är det viktigt att euron är en framgångsrik, stabil valuta som bidrar till tillväxt och ekonomisk stabilitet i Europa innan vi fattar våra beslut om att gå med. Och min ambition har varit att försöka bidra till att stärka euron så att det kan bli intressant för Sverige att så småningom gå med i det samarbetet.